Ja, för det första är det skönt att sitta på en presskonferens efter rätt många förluster och ha fått med sig mer poäng än noll och mer än en. Så att det är för oss ett viktigt skede mentalt inför uppehållet och det vi jobbar med. Vi jobbar oerhört hårt de här veckorna. Vi har liksom en skön stämning i laget, allt det där, och vi jobbar hårt och får förluster på förluster. Det tär på oss, vi är människor, vi är med. Och åka upp hit och göra på det här sättet med slutresultatet, så är det ju naturligtvis otroligt starkt för gruppen. Jag tycker första perioden är... Det är mycket puckar som slängs in framför mål. Vi är lite petiga i egen zon. Och det är ju inte... Alltså det är där målen kommer till. Vi är lite för dåliga. Vi är inte aggressiva nog i egen zon. Och det utnyttjar Djurgården riktigt bra. Tycker att... jag tycker vi fick ner farten på Djurgården idag än vad förra matchen mot dem. Då körde de över oss i första perioden nere i Karlskrona och då hade vi inte en chans. Men ändå var vi mer resultatmässigt. Nu fick vi ner farten, men nu får de ändå in mål. Lite så här slumpmål att kastas in. Och vi, på något sätt så är vi ändå med hela tiden, tycker jag. Vi får ändå ett första mål, men sen så trillar de här puckarna in. Och det var ju många mål i första perioden, så håller vi tätt i andra. Och vi lägger mer puckar på mål och det ser vi också till resultat av att det är en sån hockey idag att det gäller att få in puckar på mål och ha mycket trafik på mål. Det är där mycket mål görs och det tycker jag vi gör. Vi får något skjut vi bakifrån mål och pucken går in och det lär väl vi göra det fler gånger. Då. Så att, jag tycker det är starkt av oss att kriga på. Vi får utvisning i slutet och de spelar 4-3 och det vi håller ut och grabbarna gör ett heroiskt insats vad det gäller i vårt läge som vi är nu, och det är våldsamt starkt tycker jag att åka upp och ta 2 poäng mot Djurgården borta. Det måste jag säga, och det är, jag är väldigt glad för Karlskrona Hockey på det sättet. Hans, tack. Ja, men självklart är jag väldigt missnöjd över resultatet. Vi leder med 4-2 när det är ungefär 5 minuter kvar. Slutar spela som jag ser det. Jag tycker väl att vi har ett litet problem. Jag tycker att vi är lite nonchalanta. Jag tycker inte vi jobbar tillräckligt hårt. Jag tycker inte följer de direktiven som vi vill att vi ska göra. Vi är inne i ett vägskäl där vi vill vara i serien någonstans. Ska vi vara ett topplag, topp 6-lag, då gäller det att vinna såna här matcher. Och vi är inte beredda att betala priset för det. Så att, totalt sett väldigt missnöjd med vad laget presterade idag. Sen vad det beror på har jag svårt att säga. Men jag tycker inte vi är tillräckligt ödmjuka. Vill ändå ge beröm till Ljungs formation som gör ett jättebra jobb till matchen. Men som sagt, ska man vara ett topp 6-lag, då behöver man spela bättre. Frågor? Pelle, andra segern, båda mot Ljungen, är det en slump? Jag tror att det är en slump. Jag tycker att vi har gjort flera jättebra matcher och lite så här nykomlingssyndrom att vi Färjestad borta, då ger vi bort 3 mål. Flera, jag kan räkna 5-6 matcher där vi faktiskt har skänkt iväg bra lägen att kanske inte vinna alltid men få poäng. Och det, men vi lär oss, vi har hela tiden pratat om att vi lär oss. Man blir som en papegoja och tror att man lär sig hela tiden, men det är ju det vi gör. Vi möter bra hockeyspelare hela tiden, varje match vi spelar som är... Flera av dem är bättre än oss, men vi, på det sättet blir vi också bättre för varje dag. Vi har inte gett upp, vi krigar på. Det är det som är... Det blir den här gruppen som nu antingen splittas en grupp när man förlorar så mycket. Antingen splittas man och det blir massa skitsnack. Eller så knyter man ihop sig och kommer ihop som ett team och säger att det är vi som ska agera här. Och det är egentligen det vägskälet vi har hamnat i. Och det pekar åt det hållet att vi kommer samman som grupp. Och det har det varit hela tiden. Det har aldrig varit något baktal eller såna här saker, massa krismöten. Vi har haft något möte tidigt i säsongen, men gruppen håller på att gå samman och det stärker den känslan jag har med det vi presterar då. Långt svar på en kort fråga. Ja, fler frågor? Ja, jag var att spela Globen. Nej, skönt. Jag var ju här när jag var tränare i AIK, så var kul att åka tillbaka på Globen och fantastisk stämning. Det är ju, måste jag säga, vilken publik de har i Djurgården. Det är enormt. Vi har en jättebra tryck hemma. Nu blir det liksom ett annorlunda typ av ljudvolym. Men det är en häftig inramning. Vi ska bygga ut våra arenor, så vi ska försöka ta efter det här. Det var häftigt när alla hoppade också. Det var jättekult. Du sa faktiskt till Djurgårdens hemsida när det blev
speciellt den här matchen att jag hoppades att jag skulle färga läktarna orange. Ja, det är några stycken hade vi, jag hördes det ju. Jag såg några glada rop där, och men det är 60 mil åkare. Men det var fantastiskt kul att vara med i en sån här inramning. Jättekul. Du då, Sacken, föredrar Wolverk eller? Nej, men alltså vi spelar ju där vi vill ha matcherna. Det är ju, när det är runt 10 000 på Globen så är det en fantastiskt bra stämning. Men när det är en 6 000 så är det inte alls lika bra. Så att fullsatt Globen är ju väldigt bra, fullsatt Hovet är väldigt bra också. Ja, nöjda. Flera frågor? Då tackar vi så mycket. Tack. Tack så mycket.